Söker du en bra kristen skola till dina barn? Kungsskolan i närheten av Stockholm ger en bra utbildning tillsammans med en inre vila, gemenskap och kreativitet. Här kan du sätta dina barn redan i förskolan och upp till årskurs 6. Genom den inre bönen som är skolans val inges en fridfull och harmonisk atmosfär som får många att trivas. Vill du veta mer? Gå in på www.arken.org/kungsskolan.